igen, bälla bara. Det finns väldigt många olika färger. Ja, nu tog vi bara med så här för att det skulle göra. Vi frågade våra lärare tre frågor. Vilka aspekter är viktiga när du väljer ut böcker till oss i klassen? Hur tänkte du när du ville lära mig det senast? Känner du till att du kan normtesta en bok? Tänker du på att vara normkritisk när du väljer om matteböcker och sånt? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det har inte slagit mig så mycket faktiskt. Tyvärr. Men det är bra att ni tar upp det så man kan börja fundera på det. Ingen av lärarna sa att de valde böcker för att ge oss elever fler perspektiv på människor. Eller med tanke på att förebygga diskriminering. Den här boken suger. Det är normtestad. Den håller inte. Okej, så ser ni några religiösa symboler på de här bilderna? Något som utmanar den sekulära normen? Alltså, jag tvivlar på att det finns särskilt mycket till religiösa symboler överhuvudtaget. Men skulle inte detta kunna vara en chans? Nej, det är nog en hugg. Kan ni ändå se det? Eller den här kanske? Ja. Det kan ju också vara en symbol. Kan inte några av de bilderna där de är flera på en grupp också på något sätt spegla religion, att man är i gemenskap? Men det finns i förhållandevis lite bilder med färgade jämfört med vita i boken. Här är ett med några afrikanska barn. Då kommer du bara kolla på alla bilderna så är det hur många som är vita. Ja. Den. Och även den. Någon som vi har liksom funderat. Här är faktiskt en svart till. Fast han framställs ju också på det sättet som vi pratade om innan. Att när de ska vara fattig. Han har en cykel. Han har ingen liksom, motorfordon. Han har ingen skolens. Titta. Liksom där. Vit människa. Motorfordon. Vit människa. Stridsflygplan. Vit människa, båt. Vit ung kille, moped. Vit barn, hund. Vi håller på att skriva på ett igen, vi har kunnat och Skolverket om fel vi tycker det är att de inte bryter någon annan. Hej Skolverket. Vi från Uppdrag Ninjas har undersökt en mattebok och normtestet. Det vill säga att boken har analyserat. Och vi har kommit fram till slutsatsen att den bryter inga normer. Genom att bland annat innehålla bara straighta, icke-funktionsnedsatta, smala och med en stark majoritet vita personer. Det blir svårt för läraren att arbeta förebyggande mot diskriminering och bilderna ger en skev bild på verkligheten. Hej bokförlaget. Vi har normtestat er mattebok och den blev ej godkänd. Vi undrar varför den inte blev godkänd. Varför är det fler killar än tjejer? Varför är det ingen med funktionsnedsättning? Och varför finns det inga homosexuella? Men hur ska vi göra för att den här matteboken ska bli mer ninja? Om vi skulle göra nya bilder till matteboken? Vi har gjort vad vi kan. Nu är det er tur. Hjälp oss att förändra detta. Till exempel, klistra in egna bilder, skriv nya exempel, prata med elevråd och hur ni har om detta. Skriv till läromedelsföretagen och klaga.